Hejsan igen. Tradescantia Fluminens tricolor. Har jag laddat upp här med nu. Och nu ska vi se hur det här går. Om jag river ner kamera eller vad jag river ner den här gången. Men allt det gör jag. Nu ska det inte bli något krångel här. Men i alla fall, jag har ju de här. Tänkt sätta den här Tradescantia tricolor i en självvattnande kruka. För jag har ju tre styckna som ni ser, den här i lerkruka, och de har blivit så stora. Och jag vet inte, jag försöker ju plantera ihop så att det ska bli lite mindre här i mitt. Jag vill ju ha lite plats. Jag hade en tredje också, var är den någonstans? Där ligger den. Den är i en självvattnande kruka och i det tjusapon tror jag. Ja, det är den. Så ser det ut. Och jag tycker att de här, ska jag vara ärlig, så är det väl den enda växt jag inte riktigt har klickat med och tyckt att den har varit bra. Eller bra är det väl. Men jag har lite svårt för den. Jag klippte ju av det här. Jag klippte ju, friserade ju den här en gång. Och klippte den helt av. Bara så här runt. Och så gav till grannen. Och hon satt och pysslade med den. Och placerade så fint. Så när jag kom ner till henne och såg de här rosa fina. Åh, då förstod jag ju så fin den var. Men jag tycker att den är, jag vet inte riktigt vad jag tycker om den. Jag är ju så förtjust i den här som jag visade lite tidigare idag här, den här nanoken. Men nu när jag ser den här på bild här så ser den ju jättefin ut. Men i alla fall så ska jag ta upp den här nu, tänkte jag. Ur sin lerkruka och, jaha, jag vet inte hur jag ska göra, om jag bara ska, det är som en tuva här. Det lossnar ju också alltihopa. Kolla, det är väldigt mycket torra blad här under. Och jag har ju inte vattnat. Man ska ju egentligen vattna en växt innan man börjar jobba med den och ta upp den och så. Men nu, jag är ju som jag är, alltså jag vill ju få det gjort bara. Och det är mycket att planera, men men det blir som det blir. Åh, titta, här kom det. Nu får jag en lerkruka. Men här ska saker, vad det rivs ner. Ja, jag får både städa och jag får en lerkruka, men det städa, det är jag så van till så. Ingen ohyra i alla fall. Jättebra. Lerkrukan ställer jag här borta. Och så försöker jag ta bort jorden här nere. För att den ska ju ner. Jag ska ju försöka sätta ihop. Ser ni någonting? Eller, oj, det lossnar lite. Och den här var torr alltså. Men den gillar ju att torka upp mellan vattningarna. Men vad jag skräpar ner här. Det är tur att det är ingen som skäller på mig för att jag skräpar ner lägenheten. Så. Den här. Och så då tog jag ju bort så mycket som möjligt av rota, av jorden. Och det var då ingen rot som var något att skryta över. Och den här tänkte jag sätta ner här. Ja, det ska ju hit två till också. Så nu ska jag ta den andra. Ja. Jag hade ju lagt lite jord i botten på den självvattnande. Men jag kan ju ta den här. Den här som har varit i tjusapon kan jag ju ta nu då. Så. Den här är ganska tung. Så den är nog ganska. Nej, men jag vill ju att ni ska se. Så. Titta, här kommer det ut. Gruset.
Och jag brukar ju blanda det här i jorden då. Eller tjusa på den. Så. Det blir som en tuva det här med. Ja. Jag sätter ner den här då. Bredvid den här då. Och så försöker jag att inte ha igen, få i jord i det här hålet här. I vattenröret heter det. Vattenröret. Så, nu kommer den här tredje då. Den här, de ser ju fina ut här på bild. Jag förstår inte, men jag har lite svårt för de här. Jag vet inte varför jag inte är så där jätteförtjust i de här. På något vis tycker jag väl. Men visst är de väl fina ändå. Är det jag som är lite bortskämd? Men det här är en trikolor. Jag ska se om jag kan ta upp den utan att måste. Nej, jag måste nog ta kniven här. En bordskniv. Och så skär. Titta hur den ser ut här under. Och det är inte så roligt när den ser ut så där. Ovanpå. Men det är ju också det här att när man vattnar och sprayar så gillar ju inte den här växten det heller. Så att det är väl lite så att man, den ska inte ha vatten på bladen. Titta, här kommer den. Den kommer upp. Det är ju som en tarva. Det är ju som ett... Den har inte så mycket rötter. Så, och hur ska jag tömma ur den här jorden utan att riva kull den här? Jag tänkte tömma ur jorden i den här. Nej, den vill inte. Titta. Jag vet inte varför den inte hade några rötter att skrypa med. Men det är så roligt, jag har lerkrukor. Kolla, jag lägger dem här blöt i flera dagar och så skrubbar jag av dem och de blir så fina, de blir som nya. Fast jag tycker det här är snyggt. Ja, nu fortsätter jag här innan kameran strejkar för mig. Och nu ska jag ta bort. Jag gör ju så bara att jag tar bort jorden här. Jag vet inte, jag gillar att hålla på med jord. Gräva i jord. Så. Jag vill tur det. Jag är inte rädd att bli smutsig om händerna. Det går att tvätta. Jag har ju tvål och vatten och jag har handduk att torka mig med också. Så att det är bara att tvätta av sig. Det är ingen fara. Titta, här hittar jag någonting. Det här ska ju ner i jorden då. Och jag tänker jag försöka. Ja, alltså det ser. Oj, det här var tungt. Det här var jättetungt. Jag ska flytta på den här. Oj. Så. Och så ska jag ta upp den här kärvattnande krukan. Och ställa den här. Så. Ser man. Det fanns ett litet utrymme här kvar. Som jag tänkte jag sticker väl ner den här dit. Titta så bara. Oj, vilken fin växt. Vad fin den blev. Och jag som är så otacksam. Och jag tycker den är så. Varför gillar jag den inte? Varför gillar jag den inte? Varför? Men nu när jag ser den så här. Så ser den ju fin ut. Men det är väl för att jag har sett så mycket krispigt på den. Och så tänker jag nu försöka peta ner jord. Här tog jag sån här fräsch jord som jag har. Nej, nu ser jag ingenting där. Jag tänkte, oj, utan att riva här för mycket. Så tänkte jag, så. Och så tänkte jag ha på jord här runt om då. Men snälla. Tänk om jag hade tänkt ut sånt här i förväg.
Så. Nu rasar det väl där. Den här blir väl bra. Så. Där, lite höjd. Där blir perfekt. Kolla. Så fint det blir. Och så försöker jag ha i lite jord här på sidorna. Det är tur att växten fixar till sig själv. Så. Och så säger jag, jag tror den trivs med det här. Misshandeln. Jag tror den kommer att må jättebra, säger jag. Så. Oj, vad det ska må bra. Ska jag vattna den lite grann. Den var väldigt torr. Men det är väl därför den har blivit så fin då. För den var så torr. De ska ju torka upp också. Ska väl alla växter mellan varven. Kanske övervattnar. Men kolla, den är ju jättefin. Vad gnäller jag om? Jag har tyckt att den har varit så. Nej men, visst är den väl fin? Är det jag som? Usch, nu ångrar jag mig. Men de blir ju kanske finare när man sätter ihop dem så här. Och så kanske ni ser det här prassliga här då. Jag har ju bara sett sånt där. Och nu plötsligt så då var den så fin. Så, det här som är här under, ser ni det? Det är ju det jag tyckte jag har den bara haft. Och så nu har den plötsligt blivit så här tjusig. Men det var för att jag har dragit ner på vattningen. För att nu är det ju som höst. Eller vinter. Det är ju november. Vad är det nu? Är det november? Ja, det är november. Det är november nu. Jag måste tänka till. Det går så fort månad. Kolla här. Jag har ju bara sett sånt här. Fult. Men det är ju som jag säger att växter blir mycket finare i under kamera när man filmar dem. Det är därför jag tycker om att filma växterna. De blir faktiskt väldigt, väldigt fina. Oj då, nu var det väl någon vattningshål här också. Titta, typiskt. Jag gör så här. Om man sätter en sån där grej för. Då är det inte så stor risk att man får i jord i den där. Det är ju det jag brukar. Och så hälja på sidorna här. Och så kommer allt på bordet. Men det gör väl inget. Det är jag som får ta hand om det. Kolla här. Så. Så. Jag känner att jag kan fylla på med jord. Men jag kan inte hålla på och göra det när ni ska titta på det här. Nej men nu. Oj. Jaha. Så. Tricolor. Trefärgad. Grön, vit, ceris. Och Tradescantia Fluminens tricolor. Tryckte ihop tre styckna i en självvattnade kruka. Jag tror de kommer att må mycket bättre. Och jag kommer kanske att sköta den bättre. Så. Jag gjorde ju som sagt. Jag tog ju saxen och bara klippte så här. Gjorde som en frisyr på den. Men det tänker jag inte göra nu. Utan nu får den vara så här. Ni ser här är det lite såna här blad. Men de far ju där under. De blir väl näring till slut. Jag vet inte. Nej, den är ju jättefin. Det var det här då. Nu ska vi se om vi hittar en finast sida. Tricolor. Fluminensis tricolor. Tradescantia Fluminensis tricolor. Tydligen den ska torka upp också mellan vattningarna. Och så får den en självvattnande kruka. Och den ska ju också torka upp även om den här pinnen indikerar på att den är tom. Att krukan är tom på vatten. Jag ska se om jag hittar åt det här bevattningshålet. Där är det. Titta här. Jag tittar. Här. Det är ju en pinne här då. Man tar upp. Som en sticka. Kolla oljan i traktorn. Nu rasade alla. Nu ramlade det jag hade lagt ner bakom mig. Men när den här är torr, då ska man ändå vänta. För det är ju blött i jorden. Så man ska inte fylla på hela tiden så fort den här indikerar på att det behövs. Så det är väldigt viktigt att man även känner och kollar och går på känsla. Det var den. Som sagt,
Prenumerera, klicka inte i klockan som skälver, för då får ni aviseringar 6 gånger om dagen, för jag kanske lägger upp 5-6 videos när jag lägger upp videos. Och men sätt gärna en tumme upp så jag ser att ni har sett den eller så, och skriv gärna någonting snällt. Och ingen tumme ner, men skriv något snällt om ni vill. Så, det var det. Hej då, på återseende om ni vill.